ibland på, när man spelar för publik så kan man behöva lägga in någon låt utom tävlan, höll jag på att säga. Nej, men alltså man har ju en låtlista och så känner man att publiken håller på att somna eller att det, man tappar kontakten med dem. Då kan man lägga in någon så här lite halvtokig låt. Och det här är en låt av Povel Ramel. Och den heter Stugstig. Jag kör den i A-dur då, men alltså mitt röstläge det är lite lågt, det är lite bariton. Så har du normalt röstläge så kanske du ska höja den till C eller något sånt där. Och sen kan man också göra så, om man har medmusikanter så kan de få gissa fel på rimorden. Och så kan man låta publiken gissa rätt. Den går så här då. Fram till min lilla stuga, det går en stugstig. Och på denna stenstugstig ställes dina stenstugstig. Skor? Nej. Stenstugstig. Jag stövlar. Nej. Stenstugstig. Steg förstås, och det visste ni ju redan. När du har kommit fram får du se en soptipp. På dess högsta sopetipp en topp. Ståtar stolt en sopetippe toppe. Och så får dina kamrater gissa. Uggla? Nej. Sopetippe toppe. Ja men gråsparv då? Nej. Sopetippe toppe. Tupp. Snart är tuppen galen, då ska du åka hem. Först vill jag ge dig ett minne, men jag finner inget minne. I köket? Nej, inget minne. Ja, men i farstun då? Nej, inget minne. Inne. Därför så går vi ut, där står skogen grågrön. Från en liten grågrön gran ger jag dig en grågrön gran. Och så säger din kamrat här pinne. Nej. Grågrön gran. Ja men kvist då. Nej. Grågrön gran gren. Jag hoppas att du har trivts här hos mig, hej om. Om ett lilla hej om hem. Har du fått ett hej om hem rum? Så. Då har du väckt upp publiken så kan du spela en vacker polska igen. Okej? Okay. Lycka till!